kan väldigt mycket mot det. Så hade en spännande match i semifinalen mot Tickan Karlsson. Led till Kucharski. Nu börjar finalen. Fem gånger förut. Och faktum är att Jörgen leder med 4-1. Fyller 20 år nästa vecka. Slaget som kan vara och ofta är hans avgörande slag. Kucharski servar 5 gånger. Kucharski grönt, annars spelar alla polacker i rött. Servar från Kucharski nät. En Jörgen. Och tyvärr ska sluta efter det här. Första enda EM. Mera, 150 ska jag kunna tänka mig det. Ja, blir man nervös då går det inte att slå backhand. Då är det lätt att inte få en, men inte backhand. Grupa 3. Här börjar han då.
laget, men vi har ju räknat. Fick ju spela lagfinalen också mot Frankrike. Där spelade Jörgen 6-3. Det kan man faktiskt göra. Det är därför att han vill serva så kort som möjligt. Thank you.
efter tre spelade set. Och det brukar ju alltid vara så att det går direkt. Har vunnit alla sina matcher. Len, som hade två matchbollar i fjärde set. Det är det, Jörgen. Här är fem poängsbollar nu. Den här bollen är Kucharski, något av en spelförstörare. Där såg vi till vänster också damlaget som hade nöjet att se sina flickor Barbro Viktorsson och Marie Svensson gå till semifinal. Vaskemölla i Skåne. Hon tävlar för Rönningen. Och där kom det. För efter det blev det 21-10 och 21-16. Jörgen Persson.